Hör dock smalla. Ja, kan dock tro dock då. Kunde bli en nio rätt till vänster tror du. Har kanske det varit notter upp och till höger så det måste skruvas en sjuåt knäpp. Han klarar sig kanske med sex. Ja, fy vare det så intressant att. Det är nästan tullåt att se på. Kan jollrott vaxig kära kan bli. Når den feg børsen og skott i mille hamneren. Ja, men da er det klart for skjøting, August. Ja, da kommer to prøveskudd i rekkefølge. Nei, vent litt. Det er noe gressstrå i veien. Hopp. Sånn, da kommer to prøveskudd i rekkefølge. Ja, da kan du anvise to prøveskudd i rekkefølge. Da har du en nier rett til vinster, just hit om streken, der. Men så har du prestert og skutt i en sjuer rett opp, der. Hvordan i håren har du fått til det? Ja, sjueren kjente jeg vet, ja. Fordi at Reima var for slokk. Hun stod til femte høle, men hun skal stå til tredje høle når det er kneståen. Sånt man får med, August. Det er sånt som kalles rutiner. Tenk om det har skjedd på skjøtinga oppe i Tunnsjøa til helgen. Ja, jeg vet det. Men jeg kommer på når det gjelder. Men jeg ble mer betenkt over enn den nien. Den tror jeg at de må skru noen knepp på, ja. Ja, nieren, ja. Jaha! Ja, men du da, da gjør du som en Lars L. Eseth, da skruv du så mange knepp at du kommer til nieren på andre siden. Og så skruv du tilbake og skjøt et skott, og så skruv du tilbake. Og der sitter den der, August. Ja, vi skal prøve det. Men til, August! Det er meg du driver skjøt på! Omforladels. Det for i skott uten at du har tenkt det. Uten du har tenkt det? Ammunisjonen er såpass kostbar at du kan ikke bruke skott på meg. Ja, jeg vet det. Men da teker jeg og skruer sju knepp. Det tror jeg skal bli bra rett. Muligens det har rekt med seks også. Ja, det var sju knepp, ja. Ja, så tullåt. Ja, da kommer et skott til. Hopp! Ja, da kan du anvise et skott i rekkefølge, pappa. Hopp! Ja, August! Nå er jeg midt i planeten, ja! Midt i August! Det er bra, pappa.
Da skjøt de 3 skott til, og så fer vi hjem og et etterpå. Å, det blir bra det. Det blir bra det. Det er svarte som ingen hjelper alt det her. Ja, det er både kvals- og morgensmålet i lagen. Ser du det? Ja, det skal bruke artig å separere. Ja, og serverer ikke mye blomgjelt svarte, nei. Men så får han ha godt stall også. Ja, det skulle nå bare mangel. Begynner på smal i dag også, ja. Ikke noe annet å finne på. Det er da så mye som skulle ha vært gjort. Jo, det er noe sånn da, men jeg vil vel ha børsene ordentlig innskutt i til helgen. Og jeg er til helgen, ja. Ja, da blir vel litt eleven oppe i Tungsjø også, da. Ja, i fjor har jeg vært nesten 100 stykker på samlagsmesterskapet. Det skal nå til litt mat da i sånn helg. Ja, nå skal han August skjøt. Det var vist allerede på endelaget om søndagsmorgon. Ja, det må nå opp i rett tid, da. Ja, men når det er skjøting om å gjøre, så går det vel det bra? Nei, jeg har vært noe annet. Den skulle ha gjort så har han vært i sønner og kommet ut ur sangen. Jo, oh, det er noe sånn, men jeg synes det er litt artig at August vil være med, og når han begynner å gjøre så bra. Ja, klart det. Jeg må si som mor som blir nesten litt karått når han forsyner seg så svært på premiebordet. Ja, jeg forstår da vel det. Ja, det blir da. Det blir da flaut også, ja. Det er da utrolig. Men det går det her. Det er flaut nok. Ja, godt. Ser du det, ja. Det ser vel kokosten og rømdrøtt, da, kanskje. Ja, da er de ferdige med skjøtingen for i dag. Og da er det vel bare for oss å ønske dem lykke til på samlagsdagen. Jeg kunne ha tenkt meg å bytte bort den der skauden i orten. Pappa, du kan ta ut det her nå og prøve å prate med deg. Jo, det her har jeg glemt. Jo, hva er det? Nei, det er det at jeg tenkte at jeg ville bytte bort det her. Sikte her mot den nye Kongsberg-diopteren. Ja, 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 men det må nå vel kunne lett seg gjøre oss det hvis du begynner å vise deg resultater. Begynner å vise deg resultater? Ja. Jeg har nå vel vist deg resultater. Ja. Har du glemt den her, du da? Nei, det var sant, ja. Ja, det var sant, ja. Nei, det... Ja, nei, men det er klart at det må nå vel gå an å diskutere. Den her han henger høyt, ja. Kan du holde til børsa litt? Ja, hva okay, det skal bli nå da? Han her han har lyst til at han skal henge enda høyere. Og det... Kjappa deg, så ikke det blir for sent! August!
tillbaka hem. Det är då andra gången du spör om det nu, mamma. Ja, men det vill jag bara börja vara sikker på att han vaknar. Men men när det första samlagsstämning närheten så men när det kunde kosta på så köpte i kakskivor då. Ja, man måtte på vår och snål. Ja, det är nog så, men vet du, när det blir lång dag så då måste jag sikkert köpa med dem. I alla fall, men du nu håller på att fukta det din hjälpigt. Ja, men så är långt och skiffert är det. Ja, det blir en lång dag, ja. Det blir det, det är... Han var ohaldig med trackingen där, Sonding. Så tillät. Sonding? Inte Sonding då? När han är ohaldig så är det Sonding. Och när det går gott så är det Sonding. Och nu ska det gå gott, August. Nu ska det gå gott. Var inte 4-5 på bannelaget, pappa? Det stod så alldeles i papper om jag. Bannelaget 4-5. August. Men det är nog bra, för det är dock nog fortare färdig med det då. Jag behöver inte bli fortare färdig för det. Men må vara en tetsistnisk till land såklart. Det kan ju bli omsköting. Ja, August. Du må ha lycka till dag, August. Och kom ihåg att mamma är lika glad till det som åkes det går på samlagsmästerskapet. Ja, vi ska i vart fall ta dem rattle i knästån. Att det må pisla om inte någon sköting och... Ja, det är faktiskt hans väg och det, August. Men det, August, vi må skynda oss. Det blir för fint. Det ser ut som det är någon folk uppe i riksgränsen. Ser du det? Ja, det är väl någon annan skötare antagligen. Det är väl någon som ska sköta i dig antagligen. God morgon. Ja. God morgon, ja. Jaha. Ja, så det är sån tilldragens uppe i riksgränsen här, ja. Ja, det brukar det inte vara. Jodå, vi bevakar hela området. Oh, ja. Jo, det är väl såldes det. Jo, är du ny du då? Helt skett dig för. Ja, jag är nytillkommen. Ja, jag har precis börjat. Ja, kommer från Strömsund. Och säger du det? Säger du det? Jag ska snart bli övertullare om jag sköter mig riktigt. Oj, övertullare, August. Ja, men de må ju nog riktigt få gratulera. De må ju nog riktigt få gratulera. Tackar så mycket. Ja. Men
Men jag tror att det var någon kommunikationssvikt i ledelsen. För att jag tror det är placerat kommandert fel. Fel? Fel, ja. Nähä. Tror du en som snart ska bli övertullare inte vet vart han står? Jo, nej, men hvis det ska vara helt allen så tror jag inte du vet hur du står. För du förstår det att akkurat här nu så kommer på svensk syn. Men så är bara en liten vägstubb här då, som är på norsk sida igen. Så det är inte någon lång sträckning att göra något galet på. Nej, du August, med det här i min tid att du skön med ska på sköting uppe i Tungsjöa. Som är mått iväg så tidigt därför en August han var ohaldig med träckingen. Ja, vi vet att det är tävlingsskjutning. Det är därför jag är kommanderad hit. Kommanderad? Ja. Varför då? Jo, det är så att alla vapen som ska passera gränsen måste vara registrerade in. Ja, 14 dagar före tävlingen. Registrerad in? Ja. Så är det. För något tull. Med hinna väl beständig följde på sköting upp i Björskvatten och på Gedida och det är nytt väl något spörsmål om att registrera det. Får jag titta på ditt vapen, pojk? Ja, väl. Men då får du vara försiktig. För hon är så inskötting här nu att de kunde ha träffat sån kvite tolvhuva på 600 meter. Om det är vindstilt, jag står klart. Och inte någon sån tullhugg uppe, ja. Då har jag träffat. Försiktig. Registrerad in. Ja, 34 15 9. Ja. Tyvärr. Det blir nog ingen tävlingsskjutning. Va? För det här vapnet. Okej. Nej. Men nu ser ni du en vrangpace. En vrangpace den gångs. Det må nog väl gå an och tänk förnuftigt, för det är ju man i uniform och i kvid huvud på huggen. Nej, ni får lämna vapnet här på norska sidan och låna ett annat vapen. Lån annars ett utstyr när det är samlagsmästerskap. Det fungerar inte. Det fungerar inte. Så får det vara. Vrangpis! Ja. Nu gentemot att kanske med vind sköting allad, men då springer du ner att svingen del och så tar du skogen uppåt gränsen förbi en där tullaren och så kommer du ner när med Björskvatskrysset. Jaha. Och så träffar jag dig där. Ja, vad du ska säga då? Jag säger att du var så förtvivlad att du for hem. Jaha, men du, Kelle, känner du det dit då? Jag kör nog dit och ser på Ida. Nej, det kan du. han kan nog inte nästa gå så på. Ja, du! Nu var pöken så förtvivlad att han fer hem. Så det vart grejt. Vi ödlade stan. Väldigt förtvivlad i Moja. Förtvivlad. Så förtvila, August. Ja, av det. Ja, hej då. Stackars pek. Ja. Ja, hälsa mor. Hälsa mor.
med dock? Ja, maten, ja. Jo, den fick men är ditt harman till slut, ja. Men det mer, det gick alldeles på skej, så det. Men kallis gick med skötingen då, August. Tog du den med knästoran? Det gick det helst inte. Och det är gång. Men du må komma och hugga, sa August. Jag är likglad till det som och kallis gick med skötingen. Du må tänka på det. Det går där flera tåg. Ska det bli en del tågprat nu igen? Du ser ju att det vart inte någon sköting. Men vart för sent, säger jag nej. För sent? Men man kan sörja det. Ja, det är sörja det. Men det är brännvinet som kan det. Alltihop. Men August, är du drysig? Nej, inte nej. Men flötte. Men den som marskade upp gränsen på 1600-talet. Jag trodde jag gå in och lägga och kvila stund. Du pratade bara tull. Här ska inte kvilas någonting, ska jag förtälla. Bli med in, bägge två. Så ska jag visa dock något. Med en gång. Ja, sitt dock där. Och så får du med. Men August, du ska väl tänka på rullgardinerna? Det är inte något att säga det. Det syns inte när vi träcker upp igen. Dem som gick upp gränsen på 1600-talet. Dem träffade en kar här omtrent på Stugunäsi. Örstom Blåfjellet. Och då bar sig nog såklart i drickingen då. Ja, men kan du ge mig tokort? Ja, dem var så full allihop så att rättningssansen deres tog en rätt vinkel, rätt östervi. Oj, det var väl inte något särligt? Nej, det var inte något särligt. Men när de började gå mot Linnese då, så bestämde de sig att de skulle ta sig skickade på tak. Ja, inte med drickningen, nej, men med gränsmärkningen. Ja, men det var nog väl tur. Ja, jag vet inte om det var det, för det var en kväsare på Linnese också. Och det vart väl det jäkla hårdkur, ska jag förtälla dock. Och då vart det i grund bara tull då. Helt till dem inte kom upp att Akavasöran, helt omtrent. Ja, men hoff och hoff kommer det. Men heldigvis då, så träffade de till att lappa upp i den. Och de har inte någon skänk. Och de begynte att hjärta dem på rätt kör igen. Men det måtte väl vara flax. Ja, flax, jag vet inte. Jag vet inte riktigt hur mycket lappan drack på 1600-talet. Men de kom sen då på rättkör igen då? Ja, de gjorde en grund det då, för då begynte jag gick hen och så ner mot Murusjön och så nordväst upp emot Portfjellet. Men ni förstår det andra, inte det himmet då? Kom och, kan du sitta ro lite? Ja, men... Ja, sitt i ro. Kan du säga, mamma? Ja, men ni förstår nog ändå inte det himmet och vart för sen idag. Men herre min dag, ser du inte? Så här... Här går vägen när du ska till Tumsjön i Gönning, Sverige. Och med träffade en tollar, akkurat den. Och han ödla hela dagen, säger oss. Ja, men det säger att han var dratt i sig full, alltså. Han och Tumsjön och med väldigt svensk. Ja, akkurat. Ja, det är förstått. Oj, det har inte varit något trubbel. För svenskan, de hit något som heter för samlagsmästerskap. Nej, det är inte det. Det är en spörsmål. Thank you.